När Janis och Bob Powell var ute på snöskoten i skogen stötte de plötsligt på en älg. Men efter att ha följt åt en stund stannade paret till och då märkte de att något var väldigt fel. His fur was standing up, his ears were back, his head went low. Plötsligt vände sig den stora besten om och efter att ha stirrat ner Bob Powell gick älgen plötsligt till attack. The only thing I could think of is what I had to put between myself and the moose. And unfortunately that was just the snowmobile. Och då gick älgen till anfall en andra gång med både huvud och klövar. Mannen lyckades med nöd och näppe komma undan till sin frus snöskoter. Och då firade hon av ett varningsskott. I knew what size gun I had and that I might make it even more angry. Men till slut retirerade älgen och lämnade paret med blotta förskräckelsen. We both have a new appreciation for moose and wildlife in general, and we'll definitely be keeping more of a distance.